643, V41, Hotell Södra Berget, BNI, klart för start. Hästarna närmar sig startplatsen för V64-3. Vi har nytt sprinterlopp på G och det är strax start. Där har bilen släppt iväg fältet. Bra inledare 2, Dewey Kidderman Howe, som tar hand om täten på utsidan. Där finns 3, King of Mine utifrån, 6, Candy RS. 2, Dewey Kidderman Howe, 3, King of Mine på utsidan, 6, Candy RS där utvändigt också. När 3, King of Mine tar över täten. Före 6, Candy RS där i andra spår via 3, 4, Pastor D. Det är 3, King of Mine som alldeles strax får 4, Pastor D på utsidan. Upp mot första 500 meterna kommer vi på en tid. Diskvalificerat nummer 7, Greenbacks och Ulf Olsson. 500 på 1.10,4 med 3 King of Mine som leder ut på slutrundan. Får nu favoriten 5 Castle Rose på utsidan. Andra utvändigt för 4 Pastor D. Attack i tredje spår från nummer 8 Devon Am. Tredje inne för 1 Damey Sherry. Fjärde inne den 9 Sea of Heartbreak. Tredje utvändigt 6 Candy RS. Fjärde utvändigt 10 Ines Fri. Bra går 8 Devon Am via 3D, får du nu i sin rygg nummer 11 Come With A Flash, sist invändigt 12 Love Ain't Easy. 3 King of Mine passerar varvet på 1.12,4, har 5 Castle Rose på utsidan via 3D, 8 Devon Am följs av nummer 11 Come With A Flash. 3 King of Mine leder med dryga 400 meter kvar till mål. 5 Castle Rose, 8 Devon Am via 3D, mycket snabbt långt nerifrån, 12 Love Ain't Easy, ut nu också till attack nummer 11, Come With A Flash. Det är 3 King of Mine som leder, här kommer 8 Devon Am och nummer 11, Come With A Flash. Det är 3 King of Mine, 11 Come With A Flash, mitt i banan, har dock bäst fart och hon blixar förbi de övriga, 11 Come With A Flash. Som oftast i alla fall 11 Come With A Flash, så jag förmodar att det är en ganska skön resa upploppen ner. Ja, det var det. De hade ju kört fort och allt möjligt och sådär. Vi fick ett jättebra lopp och hon fungerar som hon skulle. Känns som att hon kliver uppåt i utveckling? Ja, hon gör det. Förra gången så galopperade hon från start och det har hon ju inte gjort på 100 år. Men hon gjorde det då, så det var ju en plump där. Men annars så tycker jag hon sköter bra. Stadig form, du kör Hövingstad i sista dubben. Värmde lite grann. Jag har inte värmt, men jag tror att jag hoppas han har lika bra form som den här. Grattis! Tack så mycket! Och så ska vi berätta för er också att Östersund har tagit ledningen med 1-0 någonstans 20-25 minuter på straff, berättar mina jämtländska fotografer för mig.